Skriv titta på den här. Jag har ju skrivit 0,5 där till en halv. Därför att jag vill se att jag ska ta steg åt höger och sen ett steg uppåt. Det är den som jag vill. Okej, och sen 1,5, det har ingen betydelse. Så ska vi titta på 1,5 då. Där är det punkten. Och sen skulle vi ta ett steg. Och sen två steg menade jag. Två steg. Och sen ett steg uppåt. Där är det ska det vara. Okej. Och sedan den andra, negativ, positiv 3. Så vi börjar där. Och sen vi skulle gå neråt ett steg till höger och sen ett steg neråt. Så det, vår linje ser ut sådär. Okej. Och sen i är lika med negativ 4. Ni ser inte där. Om jag skulle kunna gå tillbaka. Så här då. Så att ni ser riktigt. Sätta. Ska bara kolla. Så att ni ser. Negativ 4. Där kommer det. Okej. Okay. Nu ska vi titta. Det ska vara parallell med x-axeln. Så det ska vara den här linjen. Så. Och det sista nu då. Negativ 2/3. Men vi börjar med negativ 1. Så. Och sen. Tre steg till höger. Och sen två steg. Neråt. Där är det. Så. Era linjer skulle se ut så här.